problemen med duschen. Sätter på vattnet. Till en normal dusch. Och redan ser man att vattnet sippar ut. Nu får vi lägga en handduk. Så att det inte kommer längre ut mot möblerna. Duschen står på ganska lite vatten. Nu har jag flyttat in kameran och man kan klart se att handduken blir våt. Det går till och med igenom handduken här nu. Nu stängde jag vattnet för det börjar rinna ut över hela golvet. Och det är problemet med brunnen. Det står alltså vatten här. Det står fortfarande vatten här. Centimeter högt.
försöka att man handdukar föra ner vattnet. Den här filmen blir inte mer än 5 minuter lång, för att skulle jag vänta tills allt vattnet hade försvunnit från golvet så hade jag väntat i timmar.